Det här är en kort film med en uppdatering på vad som har hänt med ProGuide V16 SC. Alltså lite förbättringar eller skillnader från föregående modell. ProGuide V16 SC är 503 cm lång, 223,5 cm bred. Den väger 530 kg. En VT walkthrough, den väger ungefär 15 kg mer än så, alltså 545. Max rekommenderad motor är 90. Finns ingen 90 i Europa, så därför så blir det 80 hästare från Mercury. Den har en bränslekapacitet i den fasta tanken på 96,5 liter och bottenvinkeln är hela 20 grader. Det här är någonting som gör Tracker ProGuide unika, för det finns inte många konkurrenter som har en så aggressiv via botten. Men tillsammans med de omvända steglisterna ut på kanterna så blir det också väldigt stabilt. Det är en bred båt det här. Så den har otroligt fina sjöegenskaper för sin lilla storlek skulle man väl säga. Den här båten vi står vid är en sen 2022. Då finns den att välja i, eller fanns att välja i, charcoal. Till 2023 så väljer man både SC och VT-modellen i antingen Starlight Red, Starlight Blue eller en Tracker Black Metallic. Starlight Blue och Starlight Red, det är mörka sådana. Det är liksom ingen ljusblå och ljusröd, utan det är mörk med metallic i. Skitsnygga. Det här är en båt som precis har blivit provkörd och ska levereras ut till kund. Den är således inte nertorkad och rengjord ännu. Det får ni ha överseende med. Men vi kan ju bara snabbt nämna att den här kunden har valt en Lawrence Ghost. Det är en 52-tums Ghost. 47an blir för kort, 60an är lite överdriven, 52 det blir kanon till den här båten. Om vi tittar på konsolen då, så är det här den största skillnaden har blivit. Vi har en insänkning eller nedsänkning som man kan ha en beteslåda på med ett gummiband. Det är en rotationsgjuten plastkonsol, precis som i Pro Team-serien, med lite flaky. Det är en mer rundad och kompakt ruta. Om man kollar från det här hållet, från den sidan som man sitter och kör, så har vi mugghållare, en omdesignad panel som är mer kompakt med alla switchar och två stycken instrument. Vi har en stor flat yta där man kan sätta ett ekolod eller ett fäste för ett ekolod. I det här fallet så ser ni att vi faktiskt får plats med en HDS-16. Då har vi gjort så att vi har tagit ett Cisco tiltlockfäste förstärkt på undersidan. Förskjutit bygeln lite grann åt styrbordssida, så får den plats utan problem. Styrningen, ratten där och sen tändningslås på andra sidan. Inget superkomplicerat, ser väldigt bra ut. En liten förvaringsbox som också fungerar som fotstöd under konsolen. Det sitter en ny vinylmatta i trackerbåtarna sen i fjol. Det är en matta som har mycket bättre grepp, ser lite schysstare ut. Det är en matta som är tätt vävd i nylon, men den är så pass sammanfogad att det inte går igenom vatten rakt igenom den då. Sen är den här triangelformade förvaringsfacket. Det är nytt sen i fjol på VT och SC-modellerna. Och det gör att du får ett större spindäck, men också en extra förvaring. Sen kan vi också bygga en flip-up-bänk med säten till de här båtarna. Då tar vi bort den. Och sen så bygger man en platå som är mattbeklädd i originalmatta med två säten på undersidan. Så man viker upp och så är den urskålad bak i brunn. Motorstyrka på den här, 80 hästars Mercury. Och avslutningsvis har den här kunden valt att montera dubbla Raptor i 10 fots utförande. Röda. Skitsnyggt. Riktigt läckert.